sabbat min överraskning i låten här, men det gör ingenting. Så kan det gå när man lämnar i världens längsta klipp. Det var inte vi, det var Sofia. Jaha. Det var den vackraste dagen i sommarmyset och allting var mer än okej. Vi satt där och fika vid sommarhuset, släkten och min nya tjej. Jag var lite spänd när de skulle mötas, hoppas de gillar varann. Men sociala spelet verkade skötas, så jag var en hoppfull man. Då såg jag något i min ögonvrå, i höjd med pappas shortsnivå. Har hon inget byxresår, vad är det vid hans lår? Nu Sofia. Pappas pungkula hängde ut, pappas pungkula hängde ut. Jag fick panik och tänkte, nu gör min flickvän slut. Pappas pungkula vällde fram, som i något konstigt naturprogram. En säck av skinn på typ 900 gram. Oj fan vilken skam. Mitt sista hopp var att ingen sett, så jag sparkade diskret åt hans håll. Då ropade han aj och han vred sig snett, så alla såg hans bleka boll. Min tjej såg ut att ha mist aptiten, och själv kände jag för att spy. Sommaridyllen blev söndersliten av världens sämsta vy. Han hade svettats sen igår, den satt fastklibbad mot hans lår. Tal av ålder med två grå hår, han borde haft resår. Pappas pungkula dingla fritt, då fick fan när man tog en titt. Som en vidrig scen ur ett alien avsnitt. Det här var värsta scenariot, för när jag suttit ett tag och glott, kom jag på att det här är ju värre än jag tror. För i den har jag bott, i den har jag grott, i den har jag bott, i den har jag bott.